början. Så de tyckte det var en bra förberedelse att ändra år. Innan han tog start på banan. Vad hände där nu då? Ska jag få ut markisen? Vet han vad han ska trycka på sen då? Funkar ingenting, eller? Ja, det är ju det de har byggt till. Jo, jag vet, men varje vaktmästa som vet om man kan göra. Han har ju varit här. Det går bra det här. Men de får se att jag ska gira mig sen. Jag är ganska unik faktiskt. Ja. Måste han hålla inne? Jäklar vad bra. Det är så fort.